What the hell is the world coming to? Jag förstår det. Det är du borta på veckorna och så lördag, söndag så är de i guldväder. Det är skillnad nu när jag går hemma och kan hitta på lite andra grejer. Gott om både nya och begagnade bilar och vi hjälper dig gärna att välja rätt bil för dina behov. Kom in och prata privatleasing, elbil, finansiering och aktuella erbjudanden med oss. Volkswagen Göteborg, Backa, Grafiska vägen, Sisjön och Kungsbacka. Hyr julgrävare idag, jullastar imorgon och duper på fredag. Ditt arbete ska aldrig behöva stå stilla. Nu finns Arema Heavy Rental äntligen i Göteborg. Och deepfake, det är ju grejen 2023. Vi har redan varit inne på det. Deepfake är ju alltså att man konstruerar då riktiga ansikten med dator eller byter ut ansikten i en film till exempel. Kan man byta ut ett ansikte till en annan skådis och det ser helt äkta ut. Har inte det där snickarbjörnen gjort? Vi bytte ut ansiktet mot en tjej som heter Li. Ja, jag tror inte det var deep.